Du är välkommen till AM Teori Hjälp, Trafik och miljö och jag heter Thomas. Samhället påverkar miljön med 3 delar. Det är trafiken, industrin och övrigt. Trafiken påverkar miljön med 1/3. Det är utsläpp från förbränningsmotorer, elfordonens fördelar och utmaningar och partiklar från bromsar, däck och vägslitage och buller från fordon. Det är positiva med miljövänlig körning. Påverkar miljön gör industrin med 1/3 också. Från fabriker släpps det ut koldioxid som påverkar atmosfären. Avfallshantering påverkar mark och vatten. Och energiproduktion av både förnybart och fossilt. Övrigt är också 1/3. Säsongsaktiviteter under året, klimatförändringar, en global uppvärmning och hållbarhet. Det kan vi minska vår miljöpåverkan i vardagen. Färdmedel. För att begränsa negativa effekter på miljön så kan du välja enligt ordningsföljden från cykel, tåg, buss, bil, moped och flyg. Positiv påverkan kan också ske med skonsamt fordon och sparsam körning. Nu handlar det om körning, defensivt körsätt, framförhållning och avsökning. Då undviker du att stanna i onödan. Kör med jämn hastighet, även om det inte alltid är den kortaste vägen. Manuell växling. Det är start på låg växel som är stark men långsam. Körning på hög växel som är svag men snabb. Våga släppa gasen och utnyttja motorbroms ofta. Bränsle. Förnybara är etanol, el, biogas och hybrid som har flera motorer. Fossila bränslen är bensin, dieselolja, naturgas som pumpas upp ur berggrunden. EU startade ett system 1991 för att minska utsläppen från fordon. Euronormen började med Euro 1. Vi har Euro 6 för nya fordon sedan 2015. Det är samma regler för mopeder, motorcyklar och bilar. De kan ingå i utsläppsklass el, hybrid och laddhybrid. Utsläpp förutom koldioxid avgör klassen. Bensinmotor. Bensin är ett fossilt bränsle. Vi använder bensin miljöklass 1 som är den bästa. Bensin innehåller ämnet bensen som är ett kolväte som kan orsaka cancer. Utsläpp av koloxid som är osynligt och luktfritt. Historiskt sett så har man utvecklat och förbättrat både motorer och bränslen. Det har även minskat avgasutsläppen från fordonet. Dieselmotor, bränsle. Dieselolja är fossilt och avger fler farliga partiklar än bensin. Sot och partiklar kan orsaka cancer. Fordon som har partikelfilter rensar bort nästan allt sot och små partiklar, PM10 mikrometer. Nu har man utvecklat en fossilfri diesel fri från olja. Avgaser. Tvåtaktsmotor med insugs kompressionstakt 1 och arbets- och avgastakt 2. Det har en ofullständig förbränning som luktar mycket. Fyrtaktsmotorn har insugs, kompressions-, arbets- och avgastakt. Det blir en effektivare förbränning och
bättre för miljön med fyrtaktsmotorn. Katalysatorn, den omvandlar 90-95% skadliga ämnen till vatten och koldioxid. Koldioxid påverkar växthuseffekten. Katalysatorn har en arbetstemperatur på ungefär 600 graders värme, så att parkera inte i högt gräs med tanke på brandrisk. Och den är inbyggd i ljuddämparen. Katalysatorn gör stor nytta. Koloxid är osynlig och luktfri. Orsakar trötthet, syrebrist, cirkulationssvikt. Och om man inte får tillgång till syre, ja, då blir man medvetslös. Kväveoxider, det påverkar arvsmassa och luftvägar. Bidrar även till försurning och övergödning samt marknära ozon. Kolväten påverkar arvsanlagen och ökar risk för cancer. Bidrar till marknära ozon. Motstånd. Luftmotstånd, det ökar 4 gånger vid dubbel hastighet. Så minskar luftmotståndet med hjälp av stängda rutor och inget utanför fordonet. Rullmotstånd, det underlaget påverkar ju trögheten. Du kan minska rullmotståndet med pumpade däck och att inte använda breda däck. Tvätt. Tvätta i en godkänd tvättanläggning, i annat fall på grus, men ännu sämre är gräsmatta. Tvätta aldrig på underlag av asfalt. Oljerester rinner ner i dagvattenbrunnar och ut i sjöar. Buller och vibrationer. Begränsa buller. Absorbera, minska ljudet med hjälp av tyst asfalt, jordvall eller sänkt hastighet. Flytta ljudet med plank, staket eller en mur längs med vägen. Ljudnivån mäts i decibel. 1,5 miljoner personer lider av trafikbuller i hemmet. Vibrationer framkallas av mikroljud under 20 Hz. Vi kan inte höra det, men det kan påverka oss med trötthet, huvudvärk eller illamående. Detta har varit en liten sammanfattning av kapitel miljö. Ta reda på mer innehåll från olika ställen och anpassa ditt beteende till miljö på bästa sätt. Välj färdsätt som är miljövänligt, och när du är ute i trafiken kan du göra ett aktivt val att välja defensivt körsätt. Och nästa video anpassa hastigheten. Tillräckligt låg hastighet. Och jag tackar för mig.